Hej alla fantastiska fans där ute. Det är Musse och Helium här. Och kul att du nu ska lyssna på våran dramatiserade ljudbok som är fylld av ljudeffekter, filmmusik och där man får höra hur alla karaktärer låter. Alltså hur de pratar. Ja, alltså det är ett väldigt spännande och roligt äventyr. Verkligen. Så nu ska inte vi babbla någon mer, utan önska dig en magisk lyssning. Ja. Så, puss och fis. Puss och fis. Du lyssnar på Äventyret i Lindrisia, bok 3 i första serien, av Camilla Brink, Musse och Helium. När vi lämnade de två små mössen sist var de på väg att ta sina första steg in i Lindrisia, som är prinsessan Frös kungarike. Kvar i djurriket står Molo och vinkar adjö med tungt hjärta och tårfyllda ögon. Kram på er, mina små kungligheter. Men gråt inte, Molo. Då kommer vi också börja gråta. Ja. Det kan inte hjälpas. Jag kommer att sakna er. Hej då! Hej då! Snälla, var rädda om er nu. Men Molo har lovat att vänta på dem. För när Musse och Helium återvänder med guldosten behöver de hjälp från sin kära vän att tryggt föra dem genom djurriket tillbaka till de godas borg. Först där är de säkra från duvjägare och onda andar. Tant Camelina har sytt varma kläder till mössen gjorda av oxrumpa för att stå emot Lindrisias obarmhärtiga kyla. Åh, herregud. Ja, de var inte snygga de där kläderna precis. Vadå? Så illa är det väl inte? Med på resan finns även bladprataren och nyckelpigen Sporis, som varnar när faror närmar sig. Musse och Helium fortsätter att följa sin mamma och pappas spår djupare och djupare in i Lindrisia. Nu fortsätter jakten på guldosten. Ah, vad tungt det var att gå i den här höga snön. Musse, jag visste inte om att det kunde finnas så här mycket snö på ett och samma ställe. Nej, inte jag heller. Okej att det finns snö, men så här mycket snö. Det är snö överallt. Det är berg av snö. Ja, det är det verkligen. Ja, attans vad kallt det är. Ja. Min nos, den kommer ju trilla av. Nej, den kommer inte trilla av. Du kan inte gå omkring utan nos. Nej. Hur skulle det se ut? Konstigt. Jättekonstigt skulle det se ut. Ja, man är ju rätt glad att tant Camelina stoppade ner de här varma kläderna nu. Ja, och speciellt mockasinerna till tassarna. Ja. Jag hade inte gått en meter utan dem. Det kan jag tala om. Ja. Usch, det är hemskt att frysa. Du är en riktig fryslort du, Musse. Va? Vadå? Tycker du att det är trevligt att frysa eller? Nej. Nej. Nej, det gör jag inte. Nej, precis. Då är du också en fryslort faktiskt, så det är så. Jag hummar på dig bara. Va? Varför ska du hålla på och reta så här för? Vadå? Jag retas inte. Det är bara fakta. Vadå för fakta? Jag tycker inte om att frysa. Mm. Och du sa precis att du inte tycker om att frysa. Mm. Vilket betyder att då är vi båda fryslortar. Ja, vet du vad? Jag kan inte prata något mer om det här nu. Jaså? Var inte lika kul nu va? Sluta håll på, Musse. Okej. Jag ska sluta. Mm, bra. Frislort. Ja, men, åh! Aj, hörru du. Camilla har sagt att man inte får göra sådär. Aha, men vet du vad? Vad? Camilla är inte här nu, sörre. Oh. Så då gör jag så när du retas. Va? Vad ska det där betyda? Aha, du förstod inte det, men nej. Det tänker inte jag tala om. Nej, Musse, vet du vad? Nej.
Ibland undrar man om du är 3 dagar gammal. 3 dagar? Ja, då är man inte gammal. Nej, precis. Nej, nu fick jag ont i magen. Varför då? Åt du också plommon? Nej, men jag tänker på Molo. Jaha. Att han står där helt själv nu. Ja, men Musse, han klarar sig. Ja. Och vi kommer ju plocka upp honom på vägen hem igen. Ja, jag hoppas verkligen att han står kvar där då. Ja, det är klart han gör. Ja, det är klart han gör. Ja. Oj. Oj, Blad, prata nu, är det? Bladis, mår du bra? Rätt kompis. Va? Det kan inte vara möjligt. Nej. Här är Lindrisia. Bladprataren, skojar du nu eller? Glad kompis. Va? Tydligen inte. Han skojar inte, Musse. Ja, men herregud. Vad gör vi nu då? Det är massor av träd här. Hur ska vi veta vilket som är rätt? Jo, men vi måste gå fram med honom till olika träd och sätta honom emot olika blad. Ja. Och så kommer han tala om när vi har funnit det unika trädet. Aha. Kommer du inte ihåg det? Tata berättade ju det för oss. Just det. Nu kommer jag ihåg. Bra. Okej. Trädkompis. Ja, vi har förstått att du tydligen har någon trädkompis här omkring. Vi ska försöka hitta honom. Ja, vi kommer hitta honom, Bladpratan. Lugn bara. Okej. Nu ska vi se här. Är det här trädet, tro? Men håll honom närmare bladet, Musse. Ja, men det är lätt för dig att säga. Det är högt ju. Ja. Är det här? Nej. Nej? Nej. Ja, prova trädet till höger där, Musse. Ja. Är det det här då? Nej. Nej, inte det heller. Nej, men du pratar ju inte i onödan, hörde du, bladprataren. Varför kan du inte säga vilket träd det är istället? Men Musse, sluta håll på. Det funkar ju inte så. Håll upp honom mot trädet där borta vid den stora stenen nu. Ja, lugn. Är det det här då? Är det här din trädkompis? Du måste verkligen hålla honom jättetätt in till andra bladet på trädet. Ja, men ursäkta mig, jag gör faktiskt det nu. Ja, det ser bra ut. Rätt trädkompis. Hörde du det där? Rätt trädkompis, sa han. Ja, vad gör vi nu då? 1, 2, 1, 2. Det är Tata. Ja. Hör ni mig? Kom. Hallå. Tata, vi hör dig. Ja. Hej, vi hör dig, Tata. Hej, Helium. Hej. Hej, Musse. Hej. Nu hör jag er också, kom. Tata, vi är i Lindrisia. Nej, men vad hände nu? Försvann han? Nej, jag vet inte. Hallå, Tata. Avsluta varje mening med kom. Då vet jag att det är min tur att prata. Okej. Vi är i Lindrisia, sa vi. Kom. Det är uppfattat. Mår ni bra? Kom. Vi mår bra, Tata. Ja. Jag råkade då bli kidnappad första dagen av de onda andarna. Men jag blev räddad av snokråkorna. Och så har vi sovit i svamp och listina. Och så råkade jag äta en svamp som jag inte skulle äta. Och så såg jag rosa elefanter. Ja, och så har vi gått över den osynliga bron. Ja. Så coolt. Glöm inte att säga kom så att han vet att det är hans tur att prata. Ja, just det. Okej, nu kan du prata, Tata. Kom. Oj, ni har varit med om mycket, hör jag. Jag är glad att ni är välbehållna. Vem visade er den osynliga bron? Kom. Det gjorde general Fyren Myren. Han hjälpte oss att hitta den. Kom. Nej, bara en gång, Musse. Ja, kom. Vi förlorade kontakten ett tag med Sporis. Så hur länge har ni varit i Lindrisia? Kom. Vi kom hit idag. Vi har precis kommit in i Lindrisia, Tata. Ja, det är kallt som 17 här. Ja, tacka tant Gomelina så mycket för kläderna. De kom verkligen till användning. Kom. Tant Gomelina står här bredvid mig och hälsar så gott. Mm. Hon hinner tyvärr inte prata mer den här gången. För tiden är knapp och ni måste lyssna noga på mig nu. Är det uppfattat? Kom. Det är uppfattat. Kom. Ja, kom. Nu när ni har kommit in i Lindrisia ska ni fortsätta att gå tills ni kommer fram till en stor sjö. När ni kommit fram till sjön ska ni hålla till höger.
Välj stigen som går längs sjön tills ni kommer fram till ett stort berg. Bakom det berget ligger Fras isslott. Där ska ni övernatta ikväll. Kom. Okej, men vet Fra om att vi kommer? Kom. Ja, men precis, gör hon det? Fra vet om att ni kommer. Jag har pratat med henne. Kom. Okej, men hörru du Tata, varför har inte du berättat för oss att djurriket är magiskt? Ja. Att vad som helst kan hända här nere. Ja, du glömde kommelse. Kom. Alla har inte fått gåvan att kunna uppfatta den magiska värld vi har här nere i djurriket. Jag visste inte om ni hade den gåvan, men nu vet jag att ni har det. Grattis. Kom. Ja, det är helt otroligt. Ja. Har du gått över den osynliga bron själv, Tata? Och har du träffat svampnissisarna? Ja, de är roliga. Kom. Ja, jag har gått över den osynliga bron ett flertal gånger. Och svampnissisarna har jag känt i över 400 år. Så svar ja, de känner jag. Kom. 400 år? Oj, oj, oj. Hur gammal är du egentligen, Tata? Kom. Min ålder är oväsentlig. Ni måste lyssna noga på mig nu innan samtalet bryts. Okej. Det gäller Galaha, snömonstret. Han vet om att ni har kommit in i Lindrisia. Kom. Men Tata, du har en dålig vana att komma med såna här tråkiga nyheter när vi äntligen har byggt upp en bra stämning här nu. Kom. Men Musse, sluta. Det är viktigt det han säger. Musse, ni är ute på ett livsfarligt äventyr. Och jag kommer alltid att avbryta roliga samtal med viktig information när det behövs. Är det uppfattat? Kom. Jag skojade bara. Vad ska vi göra nu då? Ja. Kom. Ni måste hålla koll på hur snön rör sig runt omkring er. Om snön börjar vibrera och skaka, då måste ni vara beredda. Kom. Beredda på vad då? Kom. När Galaha är på väg emot den så kommer först en lavin dundrandes. Efter den kommer han själv. Kom. Va? Vad är en lavin för någonting? Kom. En lavin är en stor mängd snö som snabbt rör sig framåt likt ett stort åskmoln. Oj. Och den snön vill ni inte hamna under. Nej. Ni blir gravt på några sekunder. Och då är det kört. Kom. Tack för den då, Tata. Då är det kört. Kul. Men vad gör vi om det kommer en lavin emot oss då? Kom. Det enda ni kan göra ifall det kommer en lavin emot er är att klättra upp i ett träd. Så högt upp som ni bara kan. Sitt still, håll i er hårt och vänta tills lavinen är över. Kom. Jo, men sen kommer ju den där Galaha. Ja. Och han är ju inte så rolig. Nej. Det tar ju aldrig slut det här, jag blir så trött. Vi måste helt enkelt komma fram till Fras islott innan Galaha kommer ikapp oss. Kom. Det är korrekt, Helium. Precis så är det. Ni måste komma fram till Fras islott innan Galaha kommer ifatt er. Kom. Trädkompis, slut. Tata, ni ser bladpratarna att det är slut. Kom. Det stämmer. Tiden är ute. Vi måste lägga på. Var rädda om er nu. Och återigen, tusen tack för att ni gör det här för djurriket. Ni är redan våra hjältar. Kom. Inga problem, Tata. Vi kommer fixa det här. Ja. Vi ska ta hem guldosten igen. Ja, det ska vi. Vi ses snart, Tata. Hälsa tant Gamelina och allihopa så gott. Ja, hej då då. Hej då då. Kom. Hej då, mina kära små vänner. Vi ses snart. Kom. Där tog första kapitlet slut. Ja. Det är så spännande. Ja. Vet ni om att det här äventyret finns även som riktiga böcker som man kan bläddra i? Ja, de är fantastiska. Ja, men nu fortsätter vi lyssna.
Bröts det helt nu eller? Ja. Hallå? Hallå? Tata? Nej, men han hör inte dig längre, Musse. Det är slut nu. Bladpratan sa att det var slut. Ja, det är sant. Men det där var det märkligaste jag varit med om. Prata med någon genom ett blad. Ja, konstigt. Ja. Men det gjorde du bra, bladprataren. Tack. Nej, det är vi som ska tacka. Ja, jag är så fascinerad över att det funkade. Ja, men verkligen. Jag trodde det var hittepå första gången Tata berättade det för oss. Ja, det är ju inte ofta man träffar pratande blad. Nej, men du, om det finns pratande blad, då kanske det finns snögubbar som pratar här också. Nej. Tror du? Ja, men det är inte helt omöjligt. Men vadå? Menar du att en äkta snögubbe som har morot till näsa och pinnar till armar och en halsduk på sig, att en sån skulle kunna prata? Ja, precis. Exakt en sån. Ja. Ja. Jo, men om det finns blad som kan prata, då är det faktiskt inte helt omöjligt att det finns snögubbar som kan prata här i Lindrisia också. Nej, men kom nu. Nu måste vi faktiskt gå. Vi måste hinna fram till Fras slott innan det blir mörkt. Ja, det är sant. Kom så går vi. Ja. Tänk att mamma och pappa har gått här. Ja, det känns lite ledsamt, men jag blir samtidigt glad när jag känner doften av dem. Det får mig att känna mig trygg. Mm, samma här. Ja, för vi går verkligen i deras fotspår nu. Ja. Tror du de är stolta över oss att vi gör det här? Ja, det tror jag verkligen. Jag tror de är superstolta över oss nu, Helium. Ja, det tror jag också. Ja. Undrar hur de mår. Mm. Och hoppas att de har det bra, ja. Var de nu än är. Ja, men vet du vad? Nej, vadå? På något konstigt sätt så känner jag på mig att de har det bra. Gör du det? Ja, jag tror att det är så faktiskt. Ja. Vi får hoppas det. Ja. De kanske hör oss. Mamma, pappa, var ni än är, hoppas ni har det bra. Ja, och vi älskar er. Ja, det gör vi verkligen. Och vi ska finna guldosten. Ja, det ska vi göra. Men kolla där. Vadå? En spegel, mitt i snön. Va? Är det? Ja. Nej, men får jag se var då någonstans? Där. Nej, det där är ingen spegel. Jo, men det är det ju visst. Titta, du kan spegla dig i den. Ja, jo, men det kan du ju för sig. Men det är ju ingen spegel. Nej, vad är det då? Det är is, Musse. Is som du kan spegla dig i. Aha, ja. Spegel som spegel. Det går ju att spegla sig i den i alla fall. Mm. Kom, vi går närmare. Okej. Åh, kolla min frilla! Herregud! Vadå? Hur länge har jag sett ut så här i pälsen? Har jag gått omkring med den här frillan länge? Ja, ett litet tag i alla fall. Ett litet tag? Såg jag ut så här när jag träffade Fyren, Myren och hela hans armé? Jag tror tyvärr det, ja. Ja, men vad pinsamt. Jag orkar inte. Har jag stått där och pratat med den store general Fyren, Myren och sett ut som en trasselrotta? Är det du säger? Ja, det är det jag säger. Ja, ta upp borsten nu i ryggsäcken. Fort. Här ska frillan fixas. Men vem ska se dig? Vi är ensamma här i skogen. Det är inte en kotte här. Ja, men det spelar ju ingen roll. Man vet aldrig vem som dyker upp. Speciellt inte här i Lindrisia. Okej. Hur då menar du? Jo, att när man ser ut som hej, kom och hjälp mig. Mm. Då dyker alla upp som man inte vill träffa. oj, du är så rolig, Musse. Här har du borsten. Åh, skönt. Jag älskar den här borsten. Ja, nu blir det fin igen. Ja, så där. Vad säger du nu då? Hur snygg blir jag på en skala från 1 till 10? 12. 12? Det är över 10, det går ju inte. Jo, det betyder bara att du blev jättesnygg! Aha! Snyggare än en 10 liksom. Ja, men det är okej. Tack. Ha-bo-bo. Musse, stå still! Rör dig inte! Vadå, vad är det som händer? Vi står tydligen på is också. Och den spricker under våra fötter. Nej. Ha-bo-bo. Men
nu slutade det. Okej, stå still. Ja. Nu backar vi tillbaka. Ja. Ett steg i taget, samma väg som vi kom. Okej? Okej, okej. Jättelångsamt, Musse. Ja, okej. Bo. Först ett steg. Bra. Två steg. Oj, oj. Nej, stå still. Ja. Stå still. Ja, men jag står still. Rör dig inte, Musse. Nej. Inte alls. Nej. Ge mig din tass! Ge mig din tass! Det är tungt! Jag vet! Det är tungt på ryggsäcken! Men du måste ge mig din tass så jag kan dra upp dig! Ah. Upp nu, Helium! Ja! Oj. Bra! Jag har dig! Jag har dig! Ja. Kom! Oj, oj, oj! Oh. Oh, jag orkar inte! Jag orkar inte, Helium! Jag släpper inte taget. Jag ska dra upp dig. Lugn bara. Jag måste ropa på hjälp. Hallå? Hjälp! Hjälp! Kan någon hjälpa mig? Hallå? Musse, ja. Jag känner inte mina ben. Det är så kallt. Det kommer bli bra. Det kommer bli bra, Helium. Lugn bara. Lugn. Jag orkar inte mer, Musse. Ja. Jag svimmar. Nej. Jag svimmar. Nej. Du får inte svimma. Inte nu. Hjälp. Hjälp, hallå. Hjälp. Någon kan någon hjälpa mig. Helium. Helium. Du måste vakna. Du måste vakna nu. Hallå. Att det är Sigge. Jag fattar ingenting. Vad gör du här? Tror inte det nu. Ja, hjälp Helium ur vattnet. Håll hårt om hennes tass. Ja. Jag kommer ta tag om hennes nackskinn och så kommer jag dra upp henne. Hon har svimmat, så det är jättetungt, Sigge. Inget problem. Vi lyfter på tre. Okej. Ett, två, tre. Helium, allt kommer bli bra. Nu är du upp igen. Hon hör inte dig. Hon har svimmat av för att hon är nedkyld. Ja, men vad gör vi då? Hon måste ju vakna, Sigge. Ja, hon måste bli varm. Vi gör så här. Vad? Lägg henne här på min lurviga mage. Så blir hon varm av min päls. Ja, bra, smart. Har du någon filt eller någonting i den där ryggan? Ryggan? I din ryggsäck. Jaha, ja det har jag faktiskt. Bra. Ta upp den då och lägg den över henne fort. Ja, okej. Här. Bra. Allt kommer bli bra, Helium. Det kommer fixa sig. Det är allvarligt det här, Musse. Hon mår inte bra alls. Hur vet du det? Hon reagerar inte på någonting. Hon är helt borta. Nej, men hon kommer väl bli bra. Hon kommer väl att vakna upp snart. Jag vet inte, Musse. Vi måste ta henne till prinsessan Fra så fort som möjligt. Hon kanske kan hjälpa oss. Ja, vi är på väg dit. Det är dit vi är på väg. Nej, det kan inte vara sant. Jo, det är sant. Nej, inte det. Det är en lavin på väg emot oss. Lyssna. Nej, det är Galaha. Galaha är på väg emot oss. Fort, upp i trädet här. Ja. Fort nu. Men Helium. Jag har Helium. Klättra på nu. Fort, fort upp till toppen. Fast det där var bara första faran. Nu kommer den andra och den är ruggigare. Vadå? Nu kommer blåsten. Mm. Sedan kommer Galaha. Nej. Vi måste dra. Nu. Nej. Vad ska vi göra med Helium? Hon kan inte gå. Ni får båda rida på min rygg. Jag kastar upp henne. Sedan får du hålla i henne. Okej? Okej. Bra. Ner på marken nu.
fort! Mamma, vad är det där för något? Åh nej, det är Galaha. Nej! Han är här snart. Fort nu, upp på ryggen. Ja. Håll i helium hårt. Ja, jag gör det. Vi måste dra. Ja, jag håller i oss. Lilla älskade syster, allt kommer bli bra. Musse, är du redo? Alltid redo. Bra, då drar vi ifrån det här monstret. Ja. Han ska inte komma ikapp oss. Nej. Han är nära nu. Fortare, fortare Sigge. Du håller i helium, va? Jag håller i henne. Bra. Alltså Sigge, förlåt, men springer du högklackat eller? Du låter som en häst. Ta av dig dina egna skor i den här kylan så får du se hur kaxig du är. Ja, du menar så. Ja, det är lugnt. Jag håller på att tappa helium. Okej, jag stannar. Herregud, vilket tvärstopp. Oj, nu har vi fått ett försprång i alla fall. Ja. Som tur är så rör sig Galaha inte så himla snabbt. Ja, det är ju tur det. Har helium vaknat eller? Nej, tyvärr. Helium, vakna. Du måste vakna. Det är lika bra att vi fortsätter. Vi måste komma fram till islottet så snabbt som möjligt. Ja, vi måste skynda oss. Hon verkar inte må bra alls. Okej, då fortsätter vi. Helium, ja? Har du berättat att våra böcker innehåller över 60 fantastiska bilder? Nej, men det är sant. Och i dem får man se hur alla karaktärer och magiska världar ser ut. Så coolt. Är vi framme vid Frans islott snart eller? Nej, tyvärr. Vi har en bra bit till att gå. Var inte det jag ville höra. Nej, men det är sanningen. Men du Sigge, jag trodde aldrig jag skulle bli så glad över att se dig. Men oj, vad lycklig jag blev över att du kom. Ja, det var tur att jag hann fram i tid innan helium sjönk till botten. Ja, verkligen. Men nu kommer det sig att du också är här nere. Ja, du Musse. Du tror kanske att ni är de enda som är uppskickade till fosterfamiljer i människovärlden. Vadå? Kommer du också från djurriket? Japp. Jaha, men... Jag förstår att det är förvirrande, Musse. Ja, men varför är du uppskickad till människovärlden då? Båda mina föräldrar dog när jag var en liten kattunge. Nej, men varför det? De dog när de slog sig mot duvjägarna. Va? Är det sant? Ja, duvjägarna dök upp från precis ingenstans och... Ja. De var på tok för många för att mamma och pappa skulle kunna vinna. Vadå? Hur många då? 15 stycken. Va? 15 mot 2. Men usch vad fegt. Usch vad fegt. Minst sagt. Jag beklagar sorgen. Tack. Men jag har tur som har hamnat hos en människofamilj som tar väl hand om mig. Ja, verkligen. Vår mamma och pappa är också borta. De försvann när de skulle gömma guldosten för att duvjägarna inte skulle få tag i den. Jag vet. Va? Gör du? Ja. Hur vet du det? Trollerotta har berättat hela historien för mig. Nej, men lägg av! Känner du Trollerotta? Japp, jag känner Trollerotta. Vänta lite nu. Betyder det att du också har ett hål i väggen hemma? Har du det eller? Ja, det är såklart. Det är så jag rör mig mellan djurriket och människovärlden. Ja, men inte vet jag. Ingenting av det vi pratar om just nu är ju särskilt normalt. Nej, jag vet. Vad som helst kan hända här nere. Ja, det ska du vara beredd på. Vad som helst kan hända. Ja, men du, känner du Tata då också? Är det han som har skickat upp hål till dig? Nej, det är Trollerotta som skickar upp hål till mig. Jaha, jaså? Ja, till skillnad från Tatas hål som bara leder ner till djurrikets borg så kan Trollerotta skicka ner mig precis var han vill. Wow! Det var därför jag landade här i Lindrisia när ni behövde mig som mest. Vadå, visste Trollerotta att vi var i fara? Ja, han såg det i sin magiska kula. Jaha, men Lindrisia tillhör ju inte djurriket, det är ett eget land. Mäh,
Det vet jag väl. Men Trollerotta kan skicka mig hit också. Jaså? Ja, Fra tillåter att han gör det. Och det är ju en himla tur. Får man fråga vad ni gjorde ute på isen överhuvudtaget? Jo, men Tata sa att vi skulle gå tills vi kom fram till en sjö. Aha. Så vi knatade på. Mm-hmm. Och vi märkte inte att vi var mitt ute på en sjö på grund av all snö. Mycket eller lite snö? Ni måste vara försiktigare än så. Jo. Jag förstår det nu. Lilla Helium. Hur verkar hon må? Jag vet inte. Hon är fortfarande avsvimmad. Och hon är alldeles vit om nosen. Det är nog inget bra tecken. Nej. Men titta! Titta! Där är berget! Japp. Bakom det ligger Fras islott. Äntligen! Det känns som att jag har gått i 700 iskalla år. Så börjar jag bli fruktansvärt hungrig nu också. Lycka till med att hitta någonting att äta här. Ja, fast vi har med oss mat från tant Gamelina. Skojar du med mig eller? Mat är ingenting man skojar om. Nej, jag har det här i ryggsäcken. Okej, vi stannar en kort stund. Okej. Ser du hålet där framme i berget? Ja. Det är en grotta. Vi går in där så är vi skyddade från vinden och snön. Ja, det låter skönt. Oj, vad stort det var här inne. Ja, och mörkt. Ja, men jag har en lysmask med mig också. Vi kan använda honom som en ficklampa nu. Vad är det för superryggsäck du har fått tag i? Har du allt där i eller? Nej, tyvärr så har jag inte med mig min kakburk, mina spel eller min säng till exempel. Säng? Vem tar med sig sin säng? Ja, jag hade gjort det om jag hade kunnat och fått det. Låter krångligt. Men lägg filten här på marken nu så vi kan lägga helium på den. Okej. Så, lägg ner den väldigt försiktigt nu. Var försiktig. Ja, det är klart att jag är försiktig. Ja. Akita. Så där. Så. Har hon krympt av kylen eller? Hon ser mindre ut än vad hon brukar vara. Nej, hon har inte krympt, Musse. Nu hittar du på saker. Ja, kanske. Okej, har du någon mat i den där superryggsäcken eller? Japp, vänta. Jag ska ta upp den. Jaha, ja. Supp. Här, varsågod. Vadå? Vad är det här? Ett piller? Ja, fast det är inte vilket piller som helst. Nej, det hoppas jag, för det här blir jag inte mätt på. Det här är inte mat. Nej, men kommer du ihåg att allt kan hända i den här världen? Det funkar tydligen så här. Hur då? Att du kan önska dig precis vad du vill. Och så kommer det här lilla pillret att förvandlas till det. Vadå? Kan jag önska mig vilken maträtt jag vill? Ja. Och så kommer det här lilla pillret att förvandlas till den maträtten? Precis. Och då önskar jag mig torkad fisk. Wow, det funkade. Ja, vad mycket torkad fisk. Jo, men vilken miss. Det där är ju inte gott. Jo, det är det visst. Vill du smaka? Nej, ushibushi. Du kan önska dig vad du vill. Och så önskar du dig torkad fisk. Oj. Nej. Ännu mer torkad fisk. Nej, jag vill inte ha torkad fisk. Usch. Fast det var precis det du beställde. Ja, men nu är det bara att äta upp. Ja, det här är inte okej. Vad är det som luktar? Helium, har du vaknat? Hur mår du? Jag har ont i huvudet och jag fryser. Siso, det kommer bli bra. Du får låna min jacka. Nej. Jo. Men du behöver den, Musse. Nej. Nej, så kallt. Ja, men... Du måste ha på dig. På. Nej. Somna inte nu, Helium. Somna inte igen. Hon har inte somnat, Musse. Hon svimmade igen. Nej. Vi har inte tid att äta. Vi måste iväg nu. Ja. Fort nu. Packa ihop. Ja, upp med henne på min rygg. Ja. Du också. Ja. Hur går det? Så, vi är uppe. Bra. Oj, vad det blåser. Det är så kallt. Håll i nu. Nu drar vi. Spring, Sigge. Spring. Det kommer bli bra, Helium. Allt kommer bli bra. Såja. Thank you.
se slottet! Ja, vi är framme snart! Hörde du det, Helium? Vi är framme snart! Håll ut! Det kommer bli bra! Det kommer bli bra! Det är lugnt, Boris. Så, det här är porten in till Fras islott. Åh, Helium, om du ändå kunde se det här. Det är så fantastiskt vackert. Visst är det? Det måste vara det största slottet som finns i hela världen. Ja, men i Lindris i alla fall. Mm. Men det är den där jätteporten. Hur ska vi komma in genom den? Prinsessan Fra vet om att vi är här. Gör hon? Ja. Gud, vad alla vet allting hela tiden. Hon kommer öppna porten snart. Aha. Ja, det var snart. Va? Men vänta, vad händer nu? Vem är det där? Nu kommer prinsessan Fra. Wow. Oj. Vi måste buga, Musse. Ja. Håll er. Välkomna till Lindrisia. Tack. Tack. Mitt namn är prinsessan Fra. Vi har väntat på er. Ni är så välkomna. Prinsessan Fra? Ja. Du får ursäkta mig, men vi har inte tid för pompa och ståt just nu. Min syster är jättesjuk och hon måste få ta av sig de kalla kläderna nu. Stäng av musiken. Få se på henne. Ja, absolut. Hon heter Helium. Jag vet det. Och jag heter Musse. Det vet jag också. Ja, såklart det gör. Vad dumt av mig. Vad är det som har hänt? Sist Tata hörde av sig så mådde ni bra och var på väg hit. Ja, jo, det stämmer. När vi pratade med Tata så mådde vi bra. Men sedan så ramlade vi i sjön. Eller inte vi, Helium. Oj, det här är inte bra. Nej. Norpisar, fort hit. Oj. Bär upp henne till gästrummet i västra flygen. Ta av henne alla kalla kläder. Sätt på henne en mössa. Bädda ner henne och tänd en brasa. Jag vill följa med. Nej, Musse. Låt dem ta hand om henne nu. Va? Nej. Jo, du behöver själv få en filt och lite varm mat. Jag också, tack. Självklart, katten Sigge. Tack för ditt mod. Tack för att du tog dem hit. Ja, det var så lite. Nej, det var inte så lite. Tack, Sigge. Verkligen. Tack. Kom så går vi in i värmen. Vi har mycket att prata om. Fra, dina små kompisar som bara är väg på Helium. Ja. Vet de vad de håller på med, eller? Norpisarna är de bästa sjuksköterskorna vi har här i Lindrisia. Så hon är i säkra händer. Okej. Du kan slappna av nu, Musse. Ja, men jag får väl hälsa på henne snart. Det får du absolut. Ja. Men först ska du och Sigge äta lite mat och värma er, så in nu. Oh, okej, tack. Tack så mycket. Wow, vilken stor sal. Det här är kristallsalen. Åh, vad det glittrar på väggarna. Alla väggar är täckta av små, små iskristaller. Det är det som gör att det glittrar så fint. Ja, det gör det verkligen. Eller hur, Sigge? Ja. Här inne håller vi till när vi har stora fester. Oj. Då bjuder vi in en massa roliga varelser och djur. Dansar och äter gott och skrattar. Det låter kul. Det är det. Kan man inte få bli inbjuden på någon sån fest någon gång, tro? Självklart ska du bli inbjuden på en sådan fest, Musse. Tack. Sigge, du med? Ja, schysst. När Helium blir frisk så tycker jag vi har en stor fest och firar det här i kristallsalen. Ja! Vad tror ni om det? Vilken lysande idé, Fra! Tack! Och Helium kommer bli så glad! Ja, vad bra. Men kom nu. Nu måste vi gå in i matsalen så att ni får någonting att äta. Äntligen! Alltså, nu vaknade du till, Sigge. Ja, men jag är så hungrig. Jag svimmar ju snart. Nej, inte du också. Nej, inga fler ska svimma. Nej. Så. Följ med här nu. Vi hänger på. Wow! Vilket stort matbord! Ja.
Varför har du ett så långt matbord, Frö? För att vi är många som bor och jobbar här på slottet. Och om alla ska få plats samtidigt, ja, då måste det vara så här långt. Aha, det är ju helt klart det längsta matbordet som jag har sett i hela mitt musliv. Ja, och jag i mitt kattliv. Se så. Varsågoda att slå er ner. Tack. Sigge, ja. Ska inte du gå och sätta dig på andra sidan bordet så kan vi vinka till dig härifrån. Aha, kul med sig. Sätt dig där själv. Nej. Jag tycker vi alla sitter här på kanten istället. Det är trevligare. Ja, det blir mysigt. Ja, håller med. Visst blir det det. Då var det dags för lite mat. Va? Vad är det som händer? Hjälp! Oj. Det är ingen fara. Nähä? Varför flyger de kring tallrikar i luften då? Vem ställde ner den där koppen framför mig? Vem la hit besticken? Akta, Frö, det kommer en gryta flygande bakom ditt huvud. Ingen fara. Vad nära det var att träffa ditt huvud. Vad är det som händer? Det är mina servitörer. De är osynliga. Men allt de bär på, ja, det ser ni. Jo, tack. Osynliga. Varför är de osynliga? Aha, ser du dem eller? Nej, gör du? Nej, för de är ju osynliga. Aha, du tänkte så. Oj, nu kommer en flygande salladskål där borta. Och en kanna, en jättestor kanna. Vad kan det vara i den, tro? Saft. Hoppas det är saft. Eller mjölk. Hoppas det är mjölk. Det ser lite ostadigt ut här. Han kommer att spilla. Spill inte på mig. Spillde på bordet lite där. Oops. Vad är det för någonting då? Måste smaka. Vad är det? Saft. Det är saft. Tack. Vad händer nu? Försvann de nu? Inte alla. En står kvar vid din sida ifall du behöver någonting. Vadå? Står det någon bredvid mig här nu? Ja. Hallå? De pratar inte så han kommer inte att svara dig, Musse. Men han står där. Jaha. Så om jag råkar tappa mitt glas ner i marken så här. Så, hjälp! Så kommer den tillbaka upp igen, ja. Blev du rädd, Musse? Märkligt. Väldigt märkligt. Ja. Men tack så mycket då för att du fångade mitt glas. Var du nu än står. Kära gäster. Ja. Smaklig måltid. Tack. Vad gott. Vad bra. Jättegott. Jag är så hungrig. Ja, det är bra att ni äter. Man måste äta mat så man orkar med allting som man vill göra om dagarna. Ja, och så att man växer och blir stor och stark också. Det säger tant Gamelina. Det är så sant. Hon är så klok, tant Gamelina. Och om man äter bra, då blir man stark som en oxe. Ja, jo, men man kanske inte behöver överdriva. Oj, jag ska bli stark som en oxe i alla fall. Och ge de där tjurskalliga duvjägarna på näbben. Det tycker jag låter som en bra plan. Ät på. Ja. Gott. Jättegott. Vad är det som händer nu? Nej, är det sant? Vadå? Vad säger de? Att helium har blivit sämre. Nej. Vi måste gå upp till henne på en gång. Ja, kom. Var är hon någonstans? Dörren till höger där. Helium. Allt kommer bli bra. Jag är här nu. Alla mina pappa, alla kakadå. Vadå? Lilla Norpisen här säger att hon blir bara svagare och svagare. Nej, hon ska inte bli svagare och svagare. Hon måste bli starkare och starkare. Helium, lyssna på mig nu. Du måste bli bra nu. Du måste bli bra nu. Pappa till Lala. Norpisen har gjort allt hon kan. Jag förstår det. Jag är så tacksam. Ja, men hon mår verkligen inte bra nu. Nej, men Helium, hon är den starkaste och tuffaste mus jag känner. Hon kommer fixa det här. Ja, det får vi verkligen hoppas att hon gör. Nej då, Spåris. Det kommer bli bra. Ni får inte ge upp nu. Ni måste tänka positivt. Hon kommer bli bra. Fina Musse.
Jag måste ringa Camilla. Det går tyvärr inte att ringa upp till människovärlden. Vad är det här? Är inte det här en magisk värld? Fixa det bara. Det går inte, Musse. Oh. Vi måste däremot ringa till Tata och tant Gamelina och berätta vad det är som händer nu. Ja, jag vill prata med dem nu. Ja, självklart. Kom så går vi till mitt magiska träd och ringer dem på en gång. Ja. Sigge, vad är du? Här, Musse, bakom dig. Okej, ni stannar kvar här hos Helium och håller henne i handen. Ja, du är också bladprataren. För jag har en egen bladpratare, så du stannar här. Vi tar hand om Helium så länge, Musse. Gå nu. Tack, Sigge. Jag är snart tillbaka. Se så. Kom nu. Ja. Okej, vart ska vi nu då? Vi ska upp till tornet, så vi tar trapporna här. Okej. Oj, vilka höga trappor. Det kommer ta 7 år för mig att gå upp för de här. Ja, men förlåt. Jag tänkte inte på att ha så korta ben. Va? Är det du? Så kort är de inte. Nej, men klättra upp på min rygg nu, Musse. Ja, okej. Alltså, Oj. Så. Bra. Oj. Sådär ja, då var vi uppe. Ja, vad har du din bladpratare? Han ligger där på bordet och väntar på dig. Okej. Det är bara att sätta honom mot vilket blad du vill. Och så säger du att du vill ringa till Tata. Okej. Hej på dig. Snälla, ring till Tata så fort du bara kan. Det är bråttom. Vår kompis ringer. Tack. Det går fram signaler. Bra. Svara då, Tata! Hallå? Tata här. Kom. Tata, hej! Det är Musse. Kom. Hej, Musse. Hur mår ni? Kom. Tata, det är inte bra. Helium är sjuk. Hon gick genom isen och hon mår inte bra alls just nu. Glöm inte säga kom. Kom. Nej, vad är det du säger? Hur allvarligt sjuk är hon? Kom. Hon är jättedålig. Hon är avsvimmad och det går inte att få kontakt med henne. Hon hör inte mig när jag pratar till henne, Tata. Kom. Musse, nu lyssnar du på mig. Ta det lugnt. Allt kommer bli bra. Får jag prata med Fra? Kom. Ja, okej. Jag vill prata med dig. Här. Tack. Ja, hallå. Det är Fra här. Kom. Hej, Fra. Är Heliums tillstånd lika kritiskt som Musse får hon låta? Kom. Svar ja. Hon har blivit ordentligt nedkyld. Kom. Vi kommer att avbryta jakten på guldosten och hämta hem dem båda två på en gång. Kom. Självklart. Det är uppfattat. Vad kan jag göra för att hjälpa till? Kom. Du kan ta dem till Indrisias gräns så hämtar jag och Charlie upp dem där. Kom. Absolut. Inga problem. Kom. Imorgon bitti vid soluppgången. Ses vi vid gränsen. Tata, ge hit bladpratan. Här. Hallå, tant Gamelina här. Kan jag få prata med Musse? Nu, tack, kom. Absolut, han kommer här. Kom. Va? Vad är det som händer? Här, tant Gamelina vill prata med dig. Okej, tant Gamelina, hallå, kom. Kära Musse, hej. Allt kommer bli bra. Vi ska hämta hem er nu. Tata och Charlie packar redan släden. Kom. Vad skönt. Jag är rädd. Jag är rädd, tant Gamelina. Helium är jättedålig. Kom. Musse, du måste vara stark för din syster nu. Hon behöver dig mer än någonsin. Ja. Snart är ni hemma. Allt blir bra. Gör nu som Fra säger, så ses vi om ett litet tag. Kom. Jag lovar den, Camelina. Vänta. Baba. Va? Hola, baba. Vad är det ni säger? Abba. Prata högre. Lala, baba. Abba. Dodo. Va? Vad betyder det? Vad säger de? De säger att Helium har vaknat. Va? Är det sant? Tant Camelina, Helium har vaknat. Jag måste springa ner till henne. Kom. Underbart att höra. Ring oss sen. Hälsa Helium. Kom. Tant Camelina, Fra här. Musse har redan sprungit ner till Helium, men jag ska hälsa. Ringer er sen. Kom. Jag förstår. Ring så fort ni kan. Vi vill höra hur hon mår. Kom. Självklart. Klart slut.
riktiga böckerna så avslöjas det en massa mer saker om precis allt. Ja, man får typ dyka djupare in i sagan. Så missa inte det. Nej, men nu lyssnar vi vidare. Hello. Oh. Hej. Hur mår du? Hej. Hej, Musse. Hej. Jag mår bättre nu. Hon mår bättre. Jag sa det. Jag sa det, Helium. Jag sa att det skulle bli bra. Ja, jag mår bättre. Vänta. Får jag sätta mig upp lite i sängen? Nej, lugn nu, Helium. Va? Du måste vila. Ja, jag tar det lugnt nu, Helium. Vadå? Jag har vilat nog nu. Jag har myror i brallan. Jag måste upp. Vad är det du säger? Har du myror i brallan? Musse, det är ett uttryck. Alltså? Kommer du inte ihåg att Camilla brukar säga så när hon är uttråkad? Jo, men... Länga män nu, Musse. Flytta på dig. Akta. Jaha. Åh, så skönt att få sträcka på sig. Va? Vad är det där för små kompisar? Det är norrpisar. De är sjuksköterskor. Okej. De har tagit hand om dig nu när du var sjuk. Åh, de. Tack så mycket. Tack. Va? Vad säger du, Musse? Ja, det kan man undra. Jag vet inte. Det är bara Fra som förstår vad de säger. De säger att det var så lite så. Det var det nära. Åh, prinsessan Fra! Ja. Hej! Hej, Helium. Skönt att se att du mår bättre. Ja, verkligen. Ja, nu mår jag bra. Jag känner mig ovanligt stark faktiskt. Ovanligt stark? Vad menar du med det? Du låg avsvimmad alldeles nyss. Ja, jag vet, men det känns som att jag skulle kunna lyfta dig, katten Sigge. Mig? Rakt upp i luften bara. Tjong! Va? Jaha, tjena. Ja, jag säger detsamma. Tjena hoppsan, hallå, eller hur, Helium? Jo, jag tror faktiskt att jag kan det. Sigge, kom här. Nej, jag vill inte bli lyft. Jag tycker inte om att bli lyft. Men sluta tramsa nu. Ställ upp för någon som har legat här och varit sjuk så länge. Kom här. Jaha, vadå? Ska du lyfta mig nu? Japp. Nej, men sluta, Helium. Det är klart att du inte kan lyfta katten Sigge. Jo. Fra, kan du säga till henne att sluta nu? Hon behöver vila. Nej, jag är nyfiken på ifall hon kanske kan det. Åh, det var det dummaste jag hört. Det är klart att hon inte kan. Kallade du mig precis dum, Musse? Nej, absolut inte, Fra. Bra, då låter vi Helium prova att lyfta Sigge. Varför ska jag bli indragen i det här för? Sigge... Ja, lyft då. Jag vet inte om jag vill se det här. Du kommer bli platt som en pannkaka under katten Sigge. Nej, det kommer jag visst inte. Pippop. Ja, där hör du. Allt är bra. Allt kommer bli bra. Jag vet inte. Jag blundar. Ska du lyfta mig idag eller ska du stå där och snacka bara? Nej, jag lyfter nu. Spännande. Hej. Släpp ner mig nu! Släpp ner mig! Okej! Oj, hur gick det, Sigge? Aj, hamnade på rumpan. Snyggt jobbat, Helium. Tack! Konstigt, men jag bara kände på mig att det skulle funka. Drömmer jag eller? Hur är det möjligt? Hur kan du lyfta katten Sigge? Du är bara en liten mus. Möss kan inte lyfta katter. Jag vet inte, Musse. Ila, hagaga, malalabu. Det är samma. Va? Vad säger de, Fra? De säger att det måste ha hänt något medan du var nedkyld, Helium. Jaså? Som vadå? Ima, akulubu. Takana, baba. Jaha. Vadå? Jo, de säger att du förmodligen haft den här magiska kraft inom dig hela tiden, sedan du föddes. Men att den nu, när du blev nedkyld, väcktes till liv. Va? Jaha. En liten fråga här då bara. Var är min magiska kraft? Jaha, skrattar ni. Men vi är bror och syster och vi har samma mamma och pappa. Och då borde jag också ha en magisk kraft, eller? Ja, fast det är omöjligt för oss att veta hur det ligger till med den saken. Antingen så har du det, eller så har du det inte. Jaha, och hur får jag veta om jag har det då? Det vet jag inte. Nej.
Och jag tycker verkligen inte om när man inte får ordentliga svar på saker och ting, utan måste leva i en ovisshet. Jag förstår hur du känner, Musse, men ibland är det så att man inte kan få svar på allting. Nej, tydligen inte. Men Musse? Ja? Jag tror att du också har en magisk kraft inom dig. Gör du? Mm, men tills den visar sig så har vi i alla fall en magisk kraft nu. Det är bättre än ingen. Ja, men det är sant. Man skulle nästan kunna säga att det är vår magiska kraft. Ja, och den kommer vi behöva nu när vi fortsätter med jakten efter guldosten. Ja, den sitter fint än nu. Ja, men... vi ska inte fortsätta med jakten efter guldosten. Va? Vad är det du säger? Det är klart vi ska. Varför skulle vi inte det? När Tata och tant Gamelina fick höra hur sjuk du var... Ja. Så bestämde de sig för att avsluta jakten efter guldosten. Va? Och att ni ska åka hem nu. Nej, det här kan inte stämma. Jo, det stämmer faktiskt. Ja, jag ska lämna er vid gränsen i soluppgången och Tata och Charlie kommer och hämtar upp er där. Okej, då gör vi så här. Vad? Då ringer vi till Tata och tant Gamelina igen. Och så talar vi om att jag mår toppen. Jag mår ju till och med bättre än innan jag blev nedkyld. Ja, det är sant i och för sig. Ja, och vi ska absolut inte avbryta jakten på guldosten. Ja, jag håller med, men det är ändå Tata och tant Gamelina som måste bestämma. Så vi går och ringer dem på en gång. Japp, kom nu, vi går. Okej, jag tror att det är bäst att du pratar med dem, Elium. Ja, hur gör jag då? Du håller bladprataren mot vilket blad du vill. Och sen så ber du den att ringa till Tata. Okej. Oj, oj vad du sprattlar. Hej, råkar jag kittla dig? Okej, ring Tata. Trädkompis ringer. Nu ringer det. Ja, hallå. Tant Gamelina här. Kom. Oj, vad fort du svarade, tant Gamelina. Satt du på eran bladpratare, eller? Glöm inte säga kom. Ja, just det. Kom. Helium, vad är det jag hör? Är det du? Kom. Ja, det är jag. Jag har blivit frisk nu. Kom. Åh, skönt att höra, ditt lilla hjärtebarn. Får inte hålla på och åka genom isen. Skrämmer livet av oss här. Kom. Ja, jag förstår. Men inga fler isar nu, tant Gamelina. Kom. Nej, precis. Nu kommer vi att hämta hem er när det är slut på det här äventyret. Kom. Ja, fast det är just det jag ringer om, tant Gamelina. Vi vill fortsätta äventyret och hitta guldosten. Kom. Vad är det du säger? Det kommer inte på fråga. Du har varit sjuk. Du kan knappast vara stark nog att fortsätta. Kom. Ja, fast det är det också. Jag är starkare nu än jag var innan olyckan skedde. Jag lyfte katten Sigge rakt upp i luften för lite tag sedan. Kom. Har du lyft en katt? Omöjligt. Kom. Nej, det är sant. Norpisarna, de tror att jag haft en magisk kraft inom mig hela tiden. Som nu har växt till liv efter att jag ramlade ner i isvaken. Kom. Fantastiskt. Du har funnit din magiska kraft, Helium. Grattis. Kom. Tack. Men du, vi vill jättegärna fortsätta jakten på guldosten och rädda djurriket. Får vi det? Kom. Jag vet inte, Helium. Jag måste prata igenom det här med Tata. Kom. Okej, men jag mår jättebra i alla fall och är starkare än någonsin. Hälsa Tata det. Kom. Det ska jag hälsa honom. Han kommer bli så glad. Gå och lägg er för natten nu. Ni behöver vila. Kom. Fast jag är inte trött. Kom. Helium, klockan är snart natten. Gå och lägg er. Kom. Okej. Kom. Puss och kram. Sov så gott. Klart slut.
Klart slut. Vad sa de? Ja, vad sa de? Det var tant Gommelina och hon sa att de skulle prata igenom det här med Tata. Och så skulle de komma fram till ett beslut och ringa tillbaka lite senare ikväll. Jaha, ja men det låter ju bra. Ja, det låter ju jättebra. Ja, och under tiden medan vi väntar så tyckte hon att vi skulle fira det här och ha fest. Är det sant? Ja. Sa tant Gommelina det? Ja. Otippat. Ja. Jag trodde hon skulle säga att ni skulle gå lägga er för natten. Nej, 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 nej. Absolut inte. Fest, sa hon. Ha fest. Fira nu att du har blivit frisk. Roligt. Det kanske finns lite liv kvar i den där gamla hönan ändå. Tant Gommelina är ingen höna. Hon är en gam. Ja, ja, höna eller gam. Kul är hon nu i alla fall. Ja, fest sa hon. Och fest ska det bli. Ja! När du var dålig så bestämde vi faktiskt att vi skulle ha en fest när du blev bra. Gjorde ni? Ja, och du har ju blivit bra nu. Ja. Så fest ska vi absolut ha. Ja! Du kommer älska den salen vi ska vara i, Helium. Den är så fin. Det bara glittrar överallt. Åh, oh, jag som älskar allt som glittrar. Jag vet. Ja, men kom nu. Nu måste vi gå och bjuda in lite roliga gäster till festen. Lite partyprisar. Ah, ja, absolut, absolut. Kom nu. Bra. Ja. Vi bara talar om vad vi kan hjälpa till med. Tack för omtanken, Helium. Väldigt otippat att tant Gommelina sa att vi skulle ha fest istället för att sova. Jag vet, men plötsligt händer det. Oj, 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 oj. Det är så spännande. Men jag vill berätta en till sak. Okej. Att om du vill läsa våra böcker så finns de att låna på biblioteket. Ja, det är så bra. De finns även hos alla bokhandlare. Mm. Men tyst nu. Nu är det dags. Kom, så går vi in i kristallsalen nu. Ja, vad spännande. Oj, vad vackert. Visst är det. Åh, hoppsan, vad mycket djur och varelser är här redan. Hur kunde de komma hit så här fort? Ja, hur kunde de det? Ja, de spottar inte i glaset, de här gästerna. När det är fest. Ja. Ja, då är de här på 0 sekunder. Aha. Spottar i glaset. Konstigt. Fyverkligt. Ja. Kolla där. Där står en blå giraff med 3 huvuden. Vad lustigt det ser ut. Ja. Men kolla där också. Var? Till vänster. Där går en haj på 4 ben. Åh, ja, det gör det. Snygga skor han har. Wow. Fra, ja. Vem är det? Det är Hajaru. Hajaru. Det är den snällaste vithajen du kan finna på 4 ben. Jo, kanske för att det inte finns så många vithajar på 4 ben. Jag skulle inte chansa att gå i närheten av honom i alla fall. Tänk om han är hungrig. Ja, ni ska nog hålla er ifrån, Hajaru. Jaså? Varför då? Hans favoriträtt för stunden är nämligen... Vad? Små möss. Va? Tjena, jag drar. Musse, kom tillbaka. Det var ett skämt. Kul. Jättekul. Jag kommer i alla fall hålla mig ifrån den där Hajaru. Ja. Det kan du haja. Oj, oj. Se så. Lystring. Vad händer nu? Lyst, Musse. Kära vänner och bekanta, kul att så många av er kunde komma hit med så kort varsel och vara med på våran fest som vi har för våran vän här, Helium. Hej, hej. Som var väldigt sjuk, ja, men som nu blivit frisk igen. Nej, lugn nu gammeljedan. Festen har inte börjat än, men den börjar nu! DJ, sätt på musiken! Det svänger! Verkligen! Det här är min favoritlåt genom alla tider! Sigge, kom igen nu! Rör på påkarna! Skaka på lurvet! Nej, jag kan inte dansa! Klart du kan dansa! Alla kan dansa! Kom nu! Kom igen nu, Sigge! Ja.
presentera er för några goda vänner. Åh, tack, räddad. Jaha, vilka då? De står där borta. Helium, du följer med du också. Ja, kommer. Herr och fru Enöga, god kväll. God kväll, vilken fantastisk fest du har styrt upp. Åh, tack så mycket. Lika magisk som vanligt. Ja, du är för vänlig du. Jag berättar bara sanningen. Musse, ser du en massa bläckfiskar? Ja, oj vad många. Det måste vara alltså, de som blätter ner så. Det är alldeles vått här. Ja, jag blir alldeles vått om tassarna. Man träffar ju så mycket roligt folk här. Bra, ska du presentera oss eller? Ja, självklart. Förlåt. Det här är Helium som vi har festen för. Hej. Och hennes bror Musse. Hej. Hej. Och katten Sigge. Tja. Himla trevligt att träffa er alla. Ja. Verkligen, verkligen. Och skönt att du mår bättre, Helium. Ja, tack. Du ser själv väldigt pigg och fräsch ut, fru Enöga. Tränar du något? Ja, men tackar. Ja, jag försöker komma iväg till fiskis och bläckis minst 3 dagar i veckan. Jaså, så pass. Ja, jag går på gympan där, ser du, med schimpansragge. Schimpansragge? Ja, han är en himla duktig gympainstruktör. Jag förstår. Och sedan skadar det ju inte att han är vråltjusig också. Hoppsan. Ja, fast du, min älskade herr Enöga, är självklart stiligast av dem alla. Hoppades väl det. Tack. Han får inte säga många ord den där herr Enöga. Nej, han får ju inte en syl i vädret. Ni får ursäkta mig. Ja. Jag har fått ett samtal som jag måste ta. Uh-oh. Inga problem. Vi klarar oss så bra själva. Vad bra. Vi går och hänger med gammeljäddan under tiden. Ja, gör så. Kom nu min älskling. Ja, ja, ja. Ja, ja jag kommer. Prinsessan Fra, ja. Förlåt, men måste du ta det där samtalet mitt i festen? Kan du inte vänta? Nej, men tänk om det är tant Camelina och Tata, ja. Som har kommit fram till ett beslut om ni ska åka hem, ja. Eller fortsätta på ert äventyr. Ja! Vad är det med dig? Det är just det. Just vad då? Jag kanske hittade på en egen sanning gällande att vi skulle ha fest. Va? Vadå? Vad menar du? Åh, Helium. Ja? Kommer du att säga det jag tror du kommer att säga? Vad tror du att jag kommer att säga? Att tant Gamelina absolut inte sa att vi skulle ha fest, utan att ni skulle gå lägga er för natten. Va? Stämmer det? Det kan ha varit det hon sa. Det kan ha varit det hon sa. Sa hon det eller inte? Alltså, jag minns inte riktigt vad det var hon sa. Fest eller sova? Jag tror jag har fått dåligt minne sen jag blev nedkyld. Nej, struntprat Helium. Du har inte fått dåligt minne. Du hittade på för att du ville ha fest. Ja, det kan vara så. Men jag minns inte riktigt det heller. Slutpratat, bums i säng med er allihopa nu. Jag går och pratar med tant Camelina. Och vi har absolut inte haft någon fest här ikväll. Okej? Okej, okej, men Fra. Ja? Då kan vi ju fortsätta ha fest när hon ändå inte vet om att vi har fest. Musse, kommer inte på fråga. Nej. Ni ska upp och lägga er nu, bums. Ja. Okej. Jag kommer upp till er direkt efter att jag har pratat med tant Camelina och Tata. Och så får vi se vad de har kommit fram till för beslut. Okej. Norrpissar, ta dem till sovrummet, är ni snälla. Jaha, var det slut på det roliga då? Ja, typiskt. Jaha, måste man gå och lägga sig nu då? Ja, det verkar inte bättre än så. Jag är faktiskt trött. Tycker det ska bli skönt. Ja, jag ska lägga mig. Tack så mycket. Tänk om de har bestämt att vi ska avsluta jakten på guldosten nu. Nej. Säg inte så. Det får vi verkligen hoppas att de inte har gjort. Ja, för jag vill fortsätta att följa mamma och pappas spår. Ja, jag också. Och finna guldosten. Ja. Och ta med den hem igen så det blir lugnt i djurriket för en gångs skull. Ja,
För de där duvjägarna, de ska inte få vinna den här kampen. Nej, jag står på er sida. Tack, katten Sigge. Ja, tack Sigge. Men varför ligger du på golvet när du har en säng att ligga i? För att det är skönare här nere på golvet nära brasan. Jaha. Ja, vi tycker alla olika. Ja. Och det är okej. Ja, absolut. Om du vill sova på golvet så tycker jag du ska sova på golvet. Tack, schysst. Mm. Ja, men när kommer Frö? Hur länge kan man prata i telefon? Ja, det kan man undra. Länge, tydligen. Ja. Ja! Men nu har vi pratat klart. Ja, men Frö, var du skrämd? Ja! Har du inte lärt att knacka när man går in i ett rum? Jo, men dörren stod på vid gavel och jag trodde ni hörde att jag kom. Nej, vi hörde inte att du kom och man knackar ändå. Ja. Jag ber om ursäkt, jag ska komma ihåg det. Ja, men nog om det nu. Vad sa Täta och tant Kamelina? Ja, just det, vad sa de? Ja. Får vi fortsätta på vårt äventyr eller måste vi åka hem nu? Ja, det är just det. Det är just vad då? De sa... Vad sa de? Låt dem fortsätta jakten efter guldosten! Ja! Vad kul! Ja, gud så kul! Misstänkte tant Gamelina att vi hade haft fest eller? Nej, inte det minsta. Jag sa att ni redan låg och sov och jag skulle egentligen berätta nyheterna för er imorgon bitti. Tack Frö, du är snäll du. Ja. Jag vill be om ursäkt för att jag ljög tidigare. Tack Helium. Det är både snällt och modigt av dig att våga erkänna det. Din ursäkt är godtagen. Åh, tack. Men? Ljug inte för mig igen. Nej. Aldrig mer, prinsessan Frö. Se så. Nu är det dags att sova. Jag börjar faktiskt bli trött nu. Jag med. Väldigt passande må jag säga. Vadå? Det är ju bra att vara trött när man ska sova. Ja. Miau. Katten Sigge sover redan. Ja. Ja. Mycket intryck. Men prinsessan Frö. Ja. Vad händer imorgon bitti? Måste vi redan lämna Lindrisia? Ja. Imorgon bitti kommer jag förbereda mina flygande hundar som egentligen skulle tagit er till Tata och Charlie. Men? Som nu istället kommer flyga er till andra sidan gränsen av Lindrisia och djurriket. Så vi kan fortsätta vårt äventyr och jakten på guldosten. Ja. Och med mina flygande hundars hjälp så sparar ni dagar som ni skulle ha tagit ifall ni skulle behövt gå samma väg. Ja, det är ju skönt. Tack. Ja, jo, det är tacksamt, men... Men? Förlåt, vad är det för hundar? Jag är jätterädd för hundar. Ja, åh, jag förstår. Men du behöver absolut inte vara rädd för de här hundarna. Inte? Nej, det är världens snällaste hundar. Ja, det kommer gå så bra, Musse. Jo, fast flygande hundar, på riktigt. Är det så klokt? Ska inte de hålla sig på marken? Jo, i människovärlden så går nog de flesta hundarna på marken. Men inte här. Nej, tydligen inte. Nej. Det blir bra, Musse. Okej, jag litar på dig. Vad bra. Men nu? Ja. Nu är det dags att sova. Ja, vi har en stor dag framför oss imorgon. Ja, det har vi. Vi ses imorgon bitti, Frö. Ja. Godnatt. Sov så gott. Godnatt. Här kommer ett till tips. Våra böcker är perfekta för högläsning. Då får du kvalitetstid ihop med din mamma, pappa eller någon annan vuxen. Ja, och våra böcker har även hjälpt många barn med att knäcka läskoden så att de börjar läsa själva. Ja, det är jättefantastiskt. Och så finns det de som läser helt själva. Allt funkar. Ja, men tyst nu. Nu fortsätter äventyret. Ja, ja. Hallå. Vakna. Musse. Ja. Helium. Måste vi vakna redan? Ja. Vi somnade ju nyss. Så går det när man är på fest och är uppe halva natten. Åh, trött.
God morgon. God morgon. Ni ser pigga ut. Jaså. Speciellt du, Musse. Haha, kul fra. Roligt, roligt. Ser ut som du har gått en boxningsmatch i natt. Har du det? Jag kan inte ens skratta. Jag är så trött. Jaså. Nej, min borste. Jag måste kamma luggen. Ja, den är väl i din ryggsäck förmodar jag. Mm. Om du inte har lagt den någon annanstans. Nej. Du kan behöva kamma luggen, Musse. Du ser ut som en trasselrotta. Hörru, du Sigge. Passar det när jag drar i morgåren? Jaha, du skulle bara våga. Helene, kan jag få min ryggsäck där borta? Ja. Här? Nu ska vi se om jag har någon borste här. Ja. Oj. Lysmasken, gud vad du skräms. Det var inte dig jag skulle hämta. Så söt. Ja, men nu ska vi se här. Här är borsten. Vad bra. Ja, nu är min dag räddad. Ja, vår också. Slippa se den där kalufsen. Skön kuddfrilla. Bra, se till honom och sluta reta. Ja, vi har inte tid för sånt där överhuvudtaget. Nej. För nu ska vi äta frukost. Och efter det ska ni få träffa hundarna. Hundar? Vad då för hundar? Ja, jag orkar inte, Sigge. Är du rädd för hundar eller? Ja. På riktigt? Ska du säga, Musse? Ja, just det. Du hade ju somnat igår, Sigge. Ja. När jag berättade om mina flygande hundar som ska ta er till andra sidan gränsen idag. Va? Flygande hundar? Är det en sån bra idé egentligen? Ja, men eller hur? Jag undrade också det igår. Ja. De ska ju hålla sig på marken, inte i luften. Ja. Nej då, det ska de inte. Men nog om det. För nu är det frukost. Följ med mig. Åh, vad gott med mat. Jag är jättehungrig. Kommer vi få träffa din konstiga serveringspersonal igen? Ja, säg att de jobbar idag. De är jätteroliga. Ja, de serverar maten varje dag här på slottet. Ja, nu är det helgen. Ska du få se på flyg. Mat. Va? Vadå för någonting? Vilka är det? Ja, alltså, du kommer älska det, Helium. Det är jättedokigt. Det är svårt att berätta, så du får se. Okej. Okay. Kom så går vi. Okej. Wow, vilket långt matbord. Ja, det är 100 meter långt. Nej, det är inte 100 meter, Musse. Nej, men nästan. Så där, varsågod och slå er ner. Tack så mycket. Tack så mycket. Är ni redo? Ja. På vadå? Håll i din stolen nu, Helium. Du kommer inte tro dina ögon. Jaså? Frukost, tack. Oj, oj, oj. Nu kommer de. Vilka då? Åh, där kommer det flygande våfflor. Våfflor? Äter ni våfflor eller Lindrisia? Jajamän. Det är en klassiker när vi har finbesök. Åh, men vad är det som händer? Åh, där kom grädden och sylten. Mumma. Åh, vem satte ner tallriken framför mig? Åh, glaset. Det är Fras serveringspersonal. De är osynliga. Jaha. Men allt de bär på, det ser du. Ja, konstigt. Det är jättekonstigt. Ja, det kan tyckas konstigt, men det är sant ändå. Har ni torkad fisk, tro? Nej, inte torkad fisk till frukost. Usch. Jag hör efter. Nej. Tack, Fra. Oj, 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 akta bakom dig. Va? Vadå? En kaffekanna. Vem dricker kaffe av oss? Det är ju jag. Såklart. Åh, vad mycket mat. Ja, nu svämmar det ju nästan över på tallrikarna, så nu får det vara nog. Tack så mycket. Hoppsan, försvann de nu? Nej, en står kvar vid din sida. Jaha. Eller vid alla sida. Alla har en som står kvar. Ja. Vadå? Bredvid mig på den här sidan? Ja. Hallå? Eller på den här sidan? Hallå? Ja, du kan sluta och vifta med din arm i luften, Helium. Man kan inte känna dem ändå. Nej. Nej. Se så. Ät nu. Tack. Helium, du med. Sluta stirra rakt ut i luften. Ja, lite svårt bara. Tack för fisken. Mm. Varsågod. Hallå? Står du här? Ja, han står där. Men han kan inte svara för han pratar inte heller. Mm. Nej, så konstigt. Det är jättekonstigt. Glöm inte att äta nu. Ni behöver all styrka ni kan få inför er resa. Mm. Men Fra, föds de osynliga eller? Ja. Nej, faktiskt inte. När de föds så kan man se dem. Fast man kan se rakt igenom dem. Wow. Jaha. Men vad händer sen då?
Varför blir de helt osynliga sen? Med åldern så blir de allt mer genomskinliga. Och till slut så är de helt osynliga. Mm. Konstigt. Så de som står här bredvid oss nu är jättegamla då? Oj, oj. Jag tror inte de tycker om när du säger att de är gamla. Nej, dumt av mig. Förlåt. Och som svar på din fråga, Helium. Ja. Nej, de är inte gamla. Nej. De har bara levt väldigt, väldigt länge. Mm, vänta lite nu. Det är väl samma sak? Jo, i och för sig. Men jag tycker det låter trevligare att säga så. Jag håller med. Jaså? Ja, gammal. Det låter ju som om det växer mossa på huvudet. Men det kan ju inte växa mossa på huvudet, Toke. Säg inte det. Det växer säkert mossa på någons huvud. Ja, på en gammal duvjägare säkert. Ja. Där växer det säkert massa mossa. Ja, så mycket så att du åker ner framför ögonen på honom så han inte ser var han flyger. Och så åker han rakt in i en bergsvägg. Boom! Åh, oh, coolt! Precis så. Mm. Apropå duvjägare. Ja. Det är ingen lek ni har framför er nu när ni lämnar Lindrisia. Mm. Vi behöver gå igenom en del saker, för duvjägarna är inga trevliga varelser. Ja, men måste vi prata om det här just nu? Ja, det är rätt så viktigt. Jag tappar matlusten. Men du har ju ätit klart. Jo, men ändå. Men Musse, ja. Duvjägarna kommer inte att försvinna bara för du inte tycker det är kul att prata om dem. Nej, det är tråkigt. Och inte heller det faktum att ni kommer att stöta på dem nu när ni lämnar Lindrisia. Är du helt hundra på det? Sigge, går det? Bra! Satt det i halsen. Se så, drick lite vatten. Tack. Men Fra, är du 100% säker på att vi kommer att stöta på dem eller? Ja, tyvärr är risken väldigt stor att ni kommer att göra det. Åh, nej! Duvjägarna är bland de skickligaste jägarna som finns ute i djurriket. Är de? Och? De ger inte upp i första taget. Vad gör han? Så här gör han jämt när han blir rädd. Jag förstår. De finns inte. De finns inte. Musse, hallå. Jag är glad. Låt han få sjunga klart. Ja, lika bra. Alla är snälla. Alla är snälla. Finns inget ont. Finns inget ont. Speciellt inga duvjägare. Hej och välkommen tillbaka till verkligheten. Hej hej. Hej hej. Nu är vi i en trevlig och glad verklighet. Ja, fast... Nej, Sigge. Ja. Musse är ju faktiskt inte helt ute och cyklar. Nej, jag äger inte ens en cykel. Nej, det är ett uttryck, Musse. Jaha. Det jag säger är att du har rätt i det du säger och gör just nu. Klart jag har. Frö, vad menar du? Att man kan förändra en känsla som man har i kroppen. Från negativt till positivt. Jaså? Hur då? Jo, men till exempel, om du mår dåligt så kan du börja tänka på positiva saker. Saker som gör dig glad. Som min säng och Camilla. Ja, och mitt fina glittriga armband och ostbågar. Torkad fisk blir jag glad av. Ja, men precis, Sigge. Ja. Och om man tänker på positiva saker när man är ledsen, ja, så kommer kroppen efter ett tag att tro att... Men jag är ju inte ledsen. Nej. Jag är ju glad. Coolt. Ja, faktiskt. Det ska jag prova nästa gång jag blir ledsen. Då ska jag tänka på någonting som gör mig glad. Ja, bra, Helium. Det tycker jag verkligen att du ska göra. Ja, det var ju det jag gjorde nyss när jag sjöng. Ja, precis. Alla är glada. Nej, inte igen. Alla är glada. Finns inget ont. Finns inget ont. Speciellt inga duvjägare. Tjock. Ja, fast där kommer vi till en verklighet som tyvärr inte försvinner. Nej, men varför är de så elaka? Det vet vi inte, Musse. Nej. Men det är förmodligen ett beteende som har gått genom generationer. Generationer? Ja, alltså om du föds som duvjägare och växer upp bland duvjägare, mm, så lär du dig från barnsben att du ska vara elak och att alla andra i djurriket är fiender. Men det stämmer ju inte. Nej. Vi vill inte vara deras fiender. Nej. Vi hade velat vara deras kompisar ifall de själva hade velat det. Ja, men det är just det. De vet inte bättre. Nej. De har fastnat i en dålig vana. Mm. Men Frö? Ja? Tror du att om en duvjägarunge hade fått växa upp hos Tata och tant Gamelina istället? Mm. Hade den blivit snäll då? Ja, det tror jag absolut. Ingen föds elak. Mm.
Jag tror man blir påverkad av ens omgivning. Stackars duvjägarungar. Min mamma sa alltid att det är osäkra själar som är elaka mot andra. Ja. För om man är trygg i sig själv så behöver man inte vara elak. Nej, så tror jag att det är. Klok mamma. Verkligen. Vad hette din mamma, Sigge? Hon hette Tjoho. Tjoho? Ja. Tjoho. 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 Härligt namn. Ja, det var många som tyckte det. Många som skrek Tjoho. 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 Hela dagarna. Oj, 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 ja, det var ett härligt namn. Ja. Men nu, kära vänner, nu är det dags att gå till hundarna och göra er klara för avfärd. Oj, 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 oj. Ja, vi kommer fixa det här. Ja, sant. Vi kommer fixa det här. Vi kommer fixa det. Jajamensan. Ja, det kommer ni absolut att göra. Men innan vi går till hundarna så sa tant Gamelina att ni måste smörja in er med någonting. Nej. Vad var det hette nu igen? Nej, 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 nej. Du kan inte mena allvar. Snigelbajs. Snigelbajs är det. Ja. Vi har det i ryggsäckarna. Usch. Ja, men precis. Snigelbajs sa hon och att det ligger i era ryggsäckar. Exakt så. Nej, usch. Det ska ni smörja in er med nu innan ni åker. Så kul. Jaha, San. Och vad skrattar du åt, Sigge? Du måste också smörja in dig. Nej. Nej, det måste han faktiskt inte. Nej. För han har en annan lukt och det är er duvjägarna ute efter. Inte honom. Ja, men det är så orättvist alltså. Musse, skär dig nu. Snigelbajs. Jag mår illa, jag mår illa. Samma visa varenda gång. Han är så skåpig. Hej, hej. Nu är vi här igen. Mm. Du, prenumerera på våran YouTube-kanal så du inte missar när vi lägger upp någon skoj. Ja, och på våran hemsida musohelium.se där finns det gratis målarbilder att ladda ner. Och massa annat roligt. Usch, bla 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 bla. Urk. Musse. Jag kommer aldrig vänja mig vid det här. Du överdriver. Överdriver? Ser det ut som om jag överdriver? Jag hamnar i chock varenda gång jag är tvungen att göra det här. Ja, du ser lite tilltuffsad ut i pälsen nu. Jättekul, Sigge. Ja. Du kan vara tilltuffsad. Ja, ja. Mm. Jag är faktiskt kletig på grund av snigelbajset. Usch, usch. Du är sån drama queen, Musse. Va? Du skulle bli en bra skådis. Jaså, skulle jag? Ja, sök till teaterlinjen när vi kommer upp till människovärlden igen. Det finns en teater här nere i djurriket också. Gör det? Mm. Där de spelar teater. Ja, vad annars? Inte spelar de fotboll i alla fall. Nej, nej. Fast det var ju tråkigt. Hade ju varit kul annars. Ja. Fotbollsteater. Ja, men så du tokig du. Ja, lite kanske. Ja. Oj, oj, oj. Se så. Följ med här ut på slottsgården nu. Okej. Okay. För nu är det dags att flyga hund. Åh, nej. Oj, jo. Fra, är du säker på det här? Sigge, det kommer gå toppen. Okej. Okay. Åh, det är så mycket snö överallt. Ja. Fra, du bor verkligen i ett vintersagoland. Ja, det gör jag. Men kom nu och hälsa på hundarna. Varför låter det som om de vill äta upp oss? Ja, jag undrar detsamma. Nej, de är glada och exalterade. Och det är du helt säker på. Ja, det här är deras sätt att prata på. Nej, jag vet inte. Jag är skeptisk. Jag tycker man hör att de skäller snällt. Gör du? Ja, men det är helt rätt, Helium. Ja. De vet om att vi kommer nu, så det här är deras sätt att säga hej, hej, välkomna. Ja, det har jag aldrig gissat. Tänk vad man lär sig saker. Ja. Hej, mina små älsklingar. Hur mår ni då? Och vad de skäller högt. Så fina de är. Såja. Lugn nu. Ta det lugnt. Nej, sluta. Nej, sluta lukta mig i rumpan. Håll han på mig, Fra. Varför buffar de så här på oss? De hälsar på er nu. Ja, jasså. Konstigt sätt att hälsa på. Hej, hej. Ja, hej, hej. Ja, tjo, tjo på er små vuffingar. Ja, lugn nu. Vad lena de är. Ja,
De är jättefina i pälsen. Ja, eller hur? Ja, den bara glänser. Helt svart. Ja, de är fina de. Han håller på att buffa på mig. Det är sitt glas. Ja, där är Rantis som står och puffar på dig, Musse. Rantis, vilket fint namn. Ja, fast han kallas för Prutt-Prutt. Vad? Och det är Galantus som står bredvid dig, Sigge. Jaha, hej hej. Men vänta lite nu. Han kan ju inte kallas för Prutt-Prutt, stackaren. Jo, men det gör han faktiskt. Han har haft problem med magen sedan han föddes. Nej då, det var inte bra. Nej, och vi vet inte riktigt vad det är som är problemet. Men han pruttar otroligt, otroligt mycket. Oj, där kom en. Nej, jag orkar inte. Stackars Prutt-Prutt. Ja, vi experimenterar med hans mat hela tiden. Jaså? Ja, för att försöka komma på varför han blir så fisig i magen. Ja, han kanske är allergisk mot någonting. Precis. Men vi har inte lyckats klura ut vad det skulle kunna vara än. Jag kan fortfarande inte släppa att han kallas för Prutt-Prutt, stackaren. Oj, en hel kavalkad av pruttar. Ja, han lever upp till sitt smeknamn i alla fall. Ja, minst sagt. Ching för att få flyga på Galantus. Ja, jag flyger jättegärna på Prutt-Prutt. Jag med. Han är jätterolig. Ja. Kolla vad glad han är. Hej på dig, finis. Backa Musse. Oj. Usch, han slämmade ner mig. Musse, din stackare. Vad? Du fick en slämlobba rakt i ögat. Nej, är det sant? Ja. Ni tror inte jag känner det eller? Jo, förlåt. Musse, här har du en servett så du kan torka av dig. Tack. Sånt där händer ibland. Jo tack, och alltid händer det mig. Ja, fast se det som något positivt. Hur då? Du får ju vara med om mycket saker. Ja. Ja, det är sant i och för sig. Kolla! Vadå? Vilka stora vingar de har. Verkligen. Ja, det är 3 meter mellan vingspetsarna när de fäller ut dem. Mm. Jag har aldrig sett en hund med vingar tidigare. Inte jag heller. Det ser så naturligt ut på något konstigt vis. Ja, men faktiskt. De är fina. Ja, och så är de vana flygare så ni behöver inte vara oroliga. Skönt. Ett litet problem bara. Vad för problem? Ja. Att, Musse. Ja. Du är ju faktiskt höjdrädd. Hur ska det gå? Men varför påminner du mig om det? Jag har ju glömt bort att jag är rädd för höjder. Förlåt. Alltså, du är inte alls rädd för höjder. Nej. Du älskar att flyga, Musse. Ja, så är det. Jag tycker om att flyga. Ja. Speciellt på Prutt-Prutt. Det kommer kännas som om ni är på Tivoli och flyger flygande mattan när ni svävar fram över Lindrisia. Oj, coolt. Lite som att åka berg-dalbana också kanske. Ja, precis. Jag kommer må illa. Har vi med oss allting som vi ska ha med oss nu så vi inte glömmer någonting? Jag har mig själv. Och jag har min ryggsäck här. Bra. Har du din ryggsäck, Helium? Ja, den har jag här. Och bladprataren och spår är så här också. Bra. Men nu måste vi prata allvar. Aha. Så lyssna på mig nu. Okej. Mina spanare lämnade precis in en rapport om att de har sett duvjägare placera ut egna vakter längs hela gränsen mellan Lindrisia och djurriket. Nej. Det låter inte bra. Nej, det är inte optimalt. Det är inte optimalt. Det är jättedåligt. Ja. Hur vet de att vi är här? Ja, de är inte dumma, de inte. Vad menar du? De är jättedumma. Jag menar, de är inte korkade. De är smarta. Aha. Av någon anledning så anar duvjägarna vad det är som är på väg att ske. Hur då? Ja, hur kan de göra det? Det vet jag inte, men de vet i alla fall om att ni är här och att ni snart är på väg ut på andra sidan av djurriket. Mm. Och? De kommer göra allt i sin makt för att förhindra det. Men hur ska vi komma ut ifall de har satt vakter överallt vid gränsen? Ja, men precis. Det går ju inte. De kommer ju ta oss på en gång. Ja. Vi kastar snöbollar på dem. Ja. Vi gör snöbollar. Ja. Det finns inga snöbollar i världen som stoppar dem, Musse. Helium har rätt. De kommer ta er på en gång. Ja, men aha. Har du någon bättre idé då, eller? Ja. Jag tror jag har det. Har du? Vad för något? I de här små påsarna finns det ett pulver. Okej. Okay. Vad är det pulver för någonting då? När ni fortfarande står inne i Lindrisia, vid gränsen,
tar ni upp en liten näve utav pulvret. Okay. Kastar det över er och puff, puff, så blir ni osynliga för ett litet tag. Va? Är det sant? Ja, det är ett förtrollande pulver. Oh. Oj, oj, oj. Oh, vad coolt. Verkligen, så häftigt. Sigge, stäng munnen. Du ser ut som en fågelholk. Riktigt coolt. Men Fran, betyder det att efter det att vi har blivit osynliga kan vi knata rakt ut i djurriket då utan att duvjägarna ser oss? Det stämmer, Musse. Varken de eller någon annan kan se er då. Aha! Men hur länge är vi osynliga då? Det är tyvärr svårare att svara på den frågan, men ni kommer hinna få ett ordentligt försprång. Skönt. Hade ju varit illa ifall man bara hann att gå över gränsen innan man blev synlig igen och stod mitt framför en duvjägare och bara, tjena, tjena. Musse. Ja, huva, det hade varit illa. Ja, men det är ingenting ni behöver oroa er för. Skönt. Längre än så kommer ni absolut att komma. Ja, men jag förmodar att vi inte ska ligga på latsidan utan försöka att gå så fort vi bara kan ändå. Så är det. Ju längre bort ni kommer innan ni blir synliga igen, desto bättre. Ja, ja, men det låter ju som en bra plan. Ja. Det kommer gå bra. Men nu är det dags. Nu måste ni flyga iväg. Okej. Helium? Ja. Sigge? Ja. Är ni redo? Vi är redo. Galantus, prutt prutt, vakna. Prutt prutt. Hej, hej på er igen. Var de buffat? Se så, Sigge, ja. Du hoppar upp på Galantus rygg. Absolut, så. Aha, vad smidigt du kom upp då. Ja. Typisk katter. Vi får klättra upp, Musse, vi kan inte hoppa som Sigge gjorde. Nej. Det går bra. Lugn, prutt prutt, stilla nu. Ja, och ska vi se. Så, kom nu Helium. Din tur Helium. Ja, ska vi se. Jaha, ja, du var himla smidig du också. Sådär, alla är på plats. Ja. Nu behöver ni inte göra någonting mer än att hålla i riktigt hårt i deras päls. Okej. De vet exakt vart de ska flyga någonstans. Vi förstår. Ja. Fra. Ja, Musse. Tack för allt. Ja, tack. Tack för att du räddade min syster. Och för att du tog hand om oss och gav oss mat. Det var så lite så. Ja, men för oss betyder det jättemycket. Ja. Verkligen. Tack, Fra. Vi kommer tillbaka, Fra, och hälsa på dig igen. Det låter som en lysande idé. Det tycker jag absolut att ni ska göra. Det gör vi. Oj, nu börjar Galantus blodtåle här, tror jag. Ja, nu vill de ge sig iväg. Ja. Håll i er nu. Ja. Och var rädda om varandra. Ja. Lova det. Vi lovar. Galantus, prutt prutt. Ta dem till gränsen. Nu. Åh, vi lyfter. Håll i dig, Helium. Ja, håll i mig. Håll i er hårt. Och var rädda om er nu. Ja, ja, lovar. Hej då, Fra. Hej då. Hej då. Du har lyssnat på Äventyret i Lindrisia, bok 3 i första serien, av Camilla Brink, Musse och Helium. Oj, det var spännande. Men, Musse. Ja. Jag skulle vilja säga en sista sak bara. Ja, men då tycker jag du gör det. Tack. Jo, då skulle jag vilja säga att om du gillar, eller kanske rent av älskar vårt magiska äventyr, dela gärna med dig och tipsa om oss till alla dina vänner. Ja, vilken bra idé. Så att de också får en chans att kunna hänga med oss ut på denna magiska och spännande resa. Ja, men exakt. Men nu vill jag tacka dig för att du har lyssnat på vårt äventyr. Och tack för att du följer med oss på detta uppdrag. Det betyder mycket för oss. Ja. Hej då då. Hej då då. Och puss och fis. Puss och fis.